Tredje föreläsningen, men innan vi trillar in på det som har med funktioner att göra så vill jag bara uppmärksamma er på det andra uppropet. Det räcker inte med att ni bara har registrerat sig på kursen. Ni måste tala om att ni fortfarande är intresserade av att läsa kursen. Och det gör ni genom att svara på det andra uppropet. Och då är ni tvungna att gå in på kursens webbplats, logga in och sen så registrera. Klicka på knappen registrera här, va? Då har ni svarat på det andra uppropet. Väljer ni att ni inte svarar på det andra uppropet så blir ni avregistrerade från kursen i nästa vecka. Och där måste ni senast ha gjort den 13 september, alltså om en vecka då, va? Midnatt ungefär, typ 23.59. Sen är det kört. Så se till att registrera. Det är väl 108, 30 stycken som har gjort det här hittills då. Och okej, några till. Det är 91 kvar som ska registrera sig på den här kursen eller svara på det andra uppropet för att behålla sin registrering. Glöm inte bort att svara på det andra uppropet. Och ska vi titta på vad det är för någonting som dagens föreläsning ska behandla, så handlar det om funktioner. Hur man anropar en funktion. Vad är ett argument egentligen? Vad är en parameter? Returvärden. Och vi ska prata lite om det som man på svenska kallar räckvidd eller scope på engelska. Lokala variabler. Vi ska nämna någonting som heter closure också. Hur skapar man en funktion egentligen? Och då finns det två olika sätt egentligen att göra det här på. Med hjälp av funktionsuttryck eller funktionsdeklarationer. Det som dagens föreläsning behandlar är det som ni återfinner i kapitel 3 i kurslitteraturen. Också de här kapitlen eller rubrikerna, defining a function, parameters and scopes, nested scope och så vidare. Och så finns det också någon liten videosnutt med Crockford, husguden, där han pratar om den här saken. Så plus massa annat material som ni säkert kan hitta på egen hand. Okej, då måste man ju först, är det här bara att man har hittat på någonting för att plåga er stackare som ska lära er programmera det här med funktioner? Och är det bara ytterligare en sak man är tvungen att kunna? Eller vad finns det för något skäl till att funktioner egentligen finns då? Alla språk, JavaScript också, där finns det ju redan massa färdiga funktioner. Och vi har ju använt oss av några av dem. Exempel är på console.log och så math.floor till exempel. Det är alltså funktioner som vi kan anropa som gör de här funktionerna lite olika saker. En del av de här funktionerna returnerar värden, andra returnerar inget värde egentligen, utan den bara som console.log skriver ut någonting i ett fönster, ett konsolfönster. Trots alla de här funktionerna som finns då, i språket och i bibliotek som man kan plocka in paket, så måste man då ta och skriva egna också då. Och varför ska man då göra det där då? Jo, bara för att vi vill inte skriva program som finns i en enda fil som är en enda lång radda med instruktioner i en lång enda sekvens. Utan vi vill kunna dela upp det här och få lite bättre struktur på vår kod. Och får vi bättre struktur på koden så är koden lättare att överblicka och förstå. Och det här kommer ni att bli vassa när ni skriver lite längre applikationer. Alltså applikationer som innehåller fler rader kod än 10 eller 20 eller vad det nu kan vara för någonting som vi nästan maxar på här i övningsuppgifterna. Det här är ju jätteviktigt när vi kommer upp i applikationer som innehåller tusentals rader kod, hundratusentals rader kod. Så vi måste på något sätt strukturera våra applikationer, och att skapa funktioner är ett sätt att göra det på. Och sen så är det ju ett smart sätt att återanvända kod också. Så jag menar, har vi löst ett problem en gång och sen så den här lösningen kan vi då göra tillräckligt generell så att vi kan stoppa in den i en funktion vi kan anropa den i olika sammanhang då. Och då undviker vi att upprepa oss själva. Vi bryter inte mot principen DRY som man brukar prata om. Don't repeat yourself. Så har jag skrivit ett kodavsnitt en gång så ska jag inte behöva upprepa det här kodavsnittet flera gånger, va?
Utan då stoppar jag in den här funktionen och sen när jag behöver köra de här raderna kod då, så anropar jag bara den här funktionen helt enkelt. Och sen en liten sak som inte är helt ovidkommande även om vi inte ramlar in på det här. I den här kursen, för i den här kursen kommer ni inte att skriva några tester. Däremot kommer ni ju att köra tester, va? Och skriver man koden på ett specifikt sätt så blir den lättare att testa. Vi får en bättre kod. Så det ska man inte heller negligera egentligen varför det är bra att dela upp kod i funktioner. Så det är lite av argumenten till varför ska vi då skriva applikationer som använder sig av funktioner. Okej, innan vi tittar närmare på hur man bär sig åt när man tar och skapar en funktion, så ja, hur anropar jag en funktion då? Ja, då måste jag veta vad funktionen heter och om den på något sätt tillhör något objekt eller någon annan typ av container för samling av funktioner. Konsol.log, där har vi ett exempel på ett anrop av en funktion. Det översta exemplet står det konsol.log och sen så står det inom citattecken en sträng då som man skickar med då till den här funktionen som heter log. Och där står det då hello world och det där kallar man då att man skickar med information in till den här funktionen som heter log. Vi skickar med ett argument in till funktionen. Så då kopieras det här värdet in till den här funktionen som heter log och så händer ju någonting där, va? Vad det nu kan vara för någonting. Vi har också, vi kan anropa konsol.log utan att skicka med några argument överhuvudtaget också, som vi ser i den andra raden där i exemplet. Och sen så har vi ett tredje alternativ här nu då, som är där vi anropar då en metod som heter math_random där vi inte heller skickar med något argument, men vi tar emot ett värde däremot som math_random returnerar. Jag kör Node-terminalerna rakt upp och ner och hello får det väl bli där då. Och ekar den ut hello så ser ni lite otydligt, alltså, men det står faktiskt någonting under hello också, nämligen undefined. Och det var vad metoden returnerar. Så förutom att den skriver ut strängen som jag skickar med här till funktionen som heter log, så skriver den ut då det jag skickar med i det här fallet då, hello. Sen så returnerar den även ett värde. Så är det alltid i JavaScript. Alla funktioner returnerar ett värde. Jag kan ibland välja då om jag vill skicka med ett argument eller inte. Så om jag inte skickar med ett argument, en sträng eller vad det nu kan vara för någonting till konsol.log, så enda som den gör här, det skriver ut en ny rad och sen så ser ni då lite otydligt dock, men det står undefined där, va? Det är alltså returvärdet. Jag måste alltid ange parenteser när jag anropar en funktion. Så oavsett om jag ska skicka med något argument eller inte så måste jag skriva in de här parenteserna eftersom annars så förstår inte JavaScript-interpretatorn att det här är ett anrop av en funktion. Interpretatorn är den som tolkar koden som jag skrivit JavaScript-koden och sen så exekverar den. Så det måste vi alltid ange. Så en del programspråk är det ju så att det räcker med att man bara skriver funktionens eller metodens eller proceduren eller vad det nu heter i det här ett programspråk. Så räcker med att jag bara skriver namnet och så anropas det, men så inte i JavaScript. Utan jag måste ta och ange de här parenteserna.
MathRandom, den returnerar alltid ett tal som ligger mellan 0 till 1. Aldrig 1 utan till 1. Från och med 0 till 1 så returnerar de där. Och här ser ni, det står inte undefined va? Utan här ekar ändå bara ut att det är 0,998 och så vidare va? Det är bara för att den här metoden returnerar ett värde. I det här fallet då ett number. Som såklart är lite olika från gång till gång va? Eftersom det är slumpmässigt någorlunda i alla fall. Pseudoslumptal kallar man det här i datorsammanhang. För det är inte riktigt slumpmässigt. Så, vill vi anropa en funktion måste vi skriva funktionens namn följt av parenteser. Och är det som så att vi vill skicka med information in till vår funktion så gör vi det i form av argument vi skriver emellan parenteserna. Och det är funktionen i sig som bestämmer då om det här minsann kommer att ta hand om de här argumenten eller inte och på vilket sätt. Va? Okej då, ska vi ta och definiera en funktion då. Jag menar, det här konsol.log och math.random, det var ju funktioner som faktiskt finns inbyggda på det ena eller andra sättet då. Och vill jag skapa min egen funktion, hur bär jag mig åt då då? I princip så liksom, kan vi göra det här på samma sätt som när vi skapar en variabel, bara att vi är tvungna att skriva lite mer då. Så vi kan sätta upp att en variabel som vi väljer att kalla då hello ska referera till ett värde, en funktion. Och i det här fallet då så tar vi och skriver då let's say hello. Och så tilldelar vi den här, vad för något? Jo, en funktion. Och det är det där som utgör själva funktionen va. Börjande med det reserverade ordet function. Och sen så om den här nu har några argument som vi vill skicka till den här då, okej, då är jag tvungen att specificera då inom parenteser en platshållare för den. Och i det här fallet så heter det ju inte argument, varför ska jag göra det lätt för oss? När vi är på den här sidan så att säga, där vi tar emot ett argument, då heter det parameter istället. Så name här, det är en parameter kallar man det. Och sen så inom klammerparenteser, precis som det var i samband med if-satsen, while-satsen, do-while och for-satsen så skriver vi saker och ting mellan klammerparenteser. Va? Så då omsluter vi funktionens kropp med klammerparenteser. Och sen så inuti funktionen, då skriver jag de satserna som ska utföras när funktionen anropas. Så bara för att jag skriver den här koden så kommer inte den här att göra någonting förrän den anropas. Och det är därför som ni inte kan köra till exempel filen då Hello World då i den första övningsuppgiften rakt upp och ner. Utan ni är tvungna att köra app.js va. För den anropar en funktion då som finns då i HelloWorld.js. Vi kan kika lite på det där. Jag tar och kopierar den där koden så kan vi ta och lägga in det i. Vi lägger den här rakt upp och ner i app.js va? Ser ni så bra idag egentligen? Jag tycker det är ovanligt ljust här inne va? Är det inte så? Jag vet inte om Johan blir kollrig nu men... Sabbar jag hela inspelningen nu Johan eller? Nu ser ju ni lite bättre i alla fall va? Typ. Väldigt mycket bättre. Nu lägger jag den här rakt upp och ner i app.js. Och om när jag kör den här filen här nu då så händer absolut ingenting. Det enda som händer när jag kör den här filen är att det definieras en funktion som heter då say hello.
men den gör ingenting för den anropas aldrig. Så jag måste se till så att den här anropas då. Så säg hello. Så anropar vi den. Skriver jag funktionens namn och så efterföljande då parenteser. Kan jag köra programmet nu då? Faktum är att jag kan det, men det återkommer vi lite till. Vi kan ju skicka med då Ellen. Ellen U såklart. Så då kan jag då ta och skicka med en sträng i det här fallet. Eftersom den förväntas en sträng den här. Så, och det är ju det här då strängen som har värdet Ellen U som är ett argument. Som vi tar och skickar till funktionen som heter say hello. Och det argumentet tas emot i parametern som heter name. Så LNU kopieras över till name. Och sen så inuti funktionen där vi har då parametern och använder vi oss av parametern name så har den ju den värdet LNU. Så i det här fallet så kommer den att skriva ut hello LNU. Eller kommer den att skriva ut det? Nej, det gör den ju inte eftersom det enda som den här gör faktiskt det är ju att den tar den här strängen, konkatenerar den och sparar undan den i den lokala variabeln som heter greeting och sen så returnerar den det värdet va? Eftersom den här funktionen säger hello returnerar ett värde så kan jag ta hand om det. Så då skriver jag här på rad 12 då, let message tilldelas say hello här nu då, LNU. Och det betyder helt enkelt att det som kommer att ske här när vi kör igång den här applikationen det är att det första som händer det är att den definierar funktionen som heter say hello. Därefter så anropas say hello så den gör alltså det som står till höger om tilldelningstecknet allra först här va. Och den anropar en say hello och skickas LNU över till name. Samma med funktionsanropet. Name tilldelas LNU och vi bygger ihop strängen hello LNU. Därefter så returneras det här värdet. Och värdet som returneras i funktionen lagras i variabeln som heter message. Och därefter så anropas konsol.log där vi tar och skriver ut message. Så det borde bli så här när vi exekverar den här applikationen här nu då. Att nere i vårt lilla fönster här så borde det komma ut då hello eller nu. Och det gör det ju. Och när man börjar jobba med funktioner, då är det bra att använda sig av debuggen för att verkligen få en förståelse vad det är för någonting som händer och sker. Så jag kan ju ta och sätta en brytpunkt här och det gör jag genom att klicka i kolumnen mellan radnumret och själva koden i sig. Och sen så kan vi köra igång debuggen. Och då står den och väntar. Här på att jag ska göra någonting. Och vad ska jag göra för något då? Jo, jag vill hoppa in i den här funktionen som anropas. Så då hoppar den in i say hello. Och då ser vi då namnet här då. Eller parametern names värde. Det är verkligen eller nu som jag har skickat dit va? Det ser vi ju här. Och sen så kan jag ta och stega den här då.
Och då ser vi resultatet av den konkatenerade strängen där på rad 9, nämligen att det blir ju hello eller nu och så utropstecken, va? Och det är det som returneras. Och det är det som har blivit lagrat i vår variabel som heter message. Och det kan vi då, om inte det syns här uppe direkt i källkodsfilen, så kan vi hitta det här nere bland variablerna. Där hittar vi message som innehåller då värdet hello eller nu. Sen kör vi konsol.log och skriver ut det, så det trillar det väl ut i vårt konsolfönster som vanligt. Vill jag ta bort en brytpunkt så klickar jag bara på punkten där så försvinner den. Det kommer fråga här varför man måste skapa en variabel som tar hand om själva funktionen. Man kan skapa funktioner på lite olika sätt i JavaScript. Vi kommer till det här, så då kan jag besvara den frågan på ett bättre sätt. Det är ett sätt som man kan skapa en funktion på det här. Så lite kort här då, repetition av det som står här egentligen. Okej, vi ska skapa en funktion, då är vi tvungna att använda reserverarordet function. Därefter så är vi tvungna att ange parenteser. Om det är som så att den här funktionen ska vi kunna skicka information till, då skriver jag dit en eller flera parametrar. Och så mellan klammerparenteserna här nu då, där vi avslutar med ett semikolon, så skriver vi funktionens kropp, det som ska hända när vi anropar funktionen. Och vill vi att funktionen ska returnera ett värde, så använder jag mig av en sats som heter, eller ett reserverat ord som heter return, och sen får man då specificera vilket värde som den ska returnera. Väljer jag att inte ha någon return-sats i min funktion, vad är det för någonting som då? Vad kommer funktionen returnera då? Kommer den returnera någonting? Ja, det här fungerar ju precis så som det gjorde när jag demonstrerade här i Node-konsolen. Så då kommer den att eka ut undefined här. Så är det som så att man tar hand om ett returvärde från en funktion som faktiskt inte har någon return-sats, som innebär att den returnerar ett värde, då kommer den att som automatik att returnera värdet undefined. Ibland så ser man kanske att inte tillämpat riktigt i det här fallet, men där det finns en return-sats bara rakt upp och ner följt av ett semikolon, det innebär ju att okej, nu vill jag lämna funktionen. Och det är samma sak där, skriver jag ingenting efter return där, utan skriver semikolonet direkt, så innebär att värdet undefined returneras ifrån funktionen. Men i vårt fall så vill ju att en sträng ska returneras i det här lilla exemplet, så därför ska det stå i det här fallet return greeting, och då kommer det ut just hello eller nu i det här fallet. Eller vad man nu väljer att skicka dit för någon information. Och det ska man ju inte heller göra, va? Man kan bara deklarera en variabel en gång. Så ska det väl stå. Så beroende på vad jag skickar med för något argument in till vår funktion say hello, så får jag lite olika saker tillbaka i det här fallet, va? Och som sagt, en funktion behöver inte ha en return-sats, men då returnerar den ju
undefined om det är som så. Och en funktion behöver nödvändigtvis inte bara ha en enda returnsats, den kan faktiskt ha flera returnsatser som i det här lilla exemplet som vi har här som heter even or odd, där man skickar in ett värde så får man då reda på om det här värdet är jämnt delbart med 2 eller inte. Det vill säga om det är udda eller jämnt, så svarar den då, skickar den tillbaka då strängen jämnt eller udda. För när man använder sig av det här värdet då, eller value rest 2, så får vi reda på om det, vad resten blir. Och jag skriver dit en 2 där, då blir ju alltid resultatet där antingen 0 eller 1. Och blir det 1 så är det ett udda tal, och blir det 0 så är det ett jämnt tal i det här fallet. Va? Ja. Spelar det någon roll om man skriver en 0 eller 1? Liksom. Ja, det ska jag säga. Ja, jag ska bara ta upp det. Så blir det lite enklare att diskutera när ni ser frågan egentligen. Frågan är här alltså om det är som så att man ska jämföra med 0 eller om man ska jämföra med 1. Eller? Har du uppfattat frågan på det sättet? Spelar ingen roll. Det beror på vilken operator som man är förtjust i att använda. Skilt ifrån eller lika med. Vad använder jag mig av då? Ja, det beror på situationen som sådan egentligen. Vad det är för någonting som ska hända, om någonting är udda eller jämnt i det här fallet. I det här lilla exemplet så spelar det ingen som helst roll vad man jämför med, eftersom det är bara en sats eller en annan sats som man ska som ska exekveras. Så det spelar absolut ingen roll. Utan det är nog andra saker som avgör i så fall om man ska jämföra med 1 eller om man ska jämföra med 0 på det ena eller andra sättet. Men är den bra den här då? En bra generell lösning det här. Det kan man ju fundera över. Alltså, ni har ju alla sett en sån fantastisk funktion som avgör om ett tal är jämnt eller udda, va? Den här måste vi sprida worldwide. Till alla som pratar svenska. Alltså det som jag är ute efter här, det som gör att det här är en dålig funktion, det är att den returnerar en sträng som talar om att talet är udda eller jämnt. Det är ju bara vi svensktalande som kan haja resultatet och som vi får tillbaka från den här funktionen då. Det vore mycket bättre om vi kunde ta och skriva om den här funktionen lite grann så att den returnerar ett värde som vilken programmerare som helst på jorden kan förstå innebörden av. Så jag menar, bara för att man har fått till en lösning som fungerar så behöver det inte vara en bra lösning. Där har vi ett exempel på en funktion som löser ett problem men kanske på ett mindre bra sätt. Då kan man ju undra om det här är generellt en bättre lösning då. Ja, jag tycker då att den nedersta lösningen är bättre. Eftersom den funktionen inte returnerar en sträng utan returnerar antingen true eller false. Och så har jag döpt den här då till is even, är det jämnt? Och returnerar den true så okej, det är ett jämnt tal vi har skickat dit. Returnerar den false så är det ett udda tal som vi har skickat in till funktionen. Och nu kan min polare David nere i Australien ha en oerhörd behållning av den här funktionen, va? Den blir mer allmän och generell. En returnerat boolskt värde alltså. Och då kan jag vända sen när jag anropar och ta hand om det här resultatet, så kan jag välja sen och göra vad jag vill. Alltså det är inte kanske alltid som jag vill ta och skriva ut jämnt eller udda, även om det kanske är så i just det här fallet då. Men en generellare lösning
bättre tycker jag än den här lite mer som returnerar just en sträng jämnt eller udda ovan. Om vi ska ta återvända till det här och resonera lite runt omkring det där, för det var det som inledde det hela det här, det var ju att man minsann kunde ta och ha flera returnsatser i en funktion. Jag är av den åsikten att, av många med mig, att det blir svårt att läsa en funktion och förstå hur funktionen fungerar om den innehåller många returnsatser. Så man ska eftersträva, tycker jag, att bara ha en returnsats i en funktion. Eller så få som det nu är möjligt, utan att krysta till det allt för mycket. Och hur skulle man kunna då ta och omstrukturera, refactor, den här koden så att vi bara har en enda return-sats. Så bortser vi från att jag tycker att den är en sopig funktionen här i alla fall, va? Ja, ett sätt att lösa det. Det är att använda sig av en variabel som vi tilldelar det värdet som vi vill returnera. Och är det inte udda så måste det ju vara jämnt, va? Eller är det inte jämnt så måste det vara udda. Och sen får vi ta och returnera det. Ja, vi fixar till den här funktionen så att den blir lite lättare att förstå, va? Tack vare att jag bara har en enda returnsats. Sen kan jag faktiskt göra den ännu enklare. Det här är rätt så svårt, alltså, när man tar och skriver kod faktiskt. Det tar ganska lång erfarenhet innan man inser hur kan jag förkorta den här koden ytterligare. Alltså, en sak som jag vill bara säga, det är inget ändamål att skriva så lite kod som möjligt. För det är inte alltid som lite kod är lätt att förstå. Och jag menar, vi ska skriva kod som vi förstår. Det är det viktigaste av allting. Men ibland så kan det vara som så att less is more, det vill säga ju mindre kod jag skriver desto bättre blir det. Det blir lättare att förstå det. Och jag kan faktiskt ta och stryka tre rader kod i den här applikationen, eller fyra eller två i alla fall. Genom att göra ett antagande. Det är inte alltid som det är bra att göra det, men vi kan bara visa ett exempel. Så jag kan ju anta att det här resultatet är udda. Jag kan anta att talet vi skickar in till den här funktionen är udda. Och sen om det inte är udda, okej, då får jag väl sätta ett result jämnt då. Sen så returnerar vi det här värdet. Det är ett sätt att man kan förändra och omstrukturera sin kod på. Så från och gått då, från inledande exemplet här, när vi hade en okej. En funktion som innehöll flera returnsatser, så hamnade vi i ett läge där vi hade förkortat det och gjort koden enklare egentligen att förstå i slutändan. Varför håller jag på att tjata om det här då? Jag har hållit på med det här alldeles för länge, sedan i början på 90-talet, att handleda studenter som ska lära sig programmera. Och tyvärr är det väl så här, om vi nu ska hitta och dra några större växlar av det här, att ni, om jag betraktar, får ni ta åt er alla, ni stannar här. Ni har löst problemet och är nöjda. Ni tänker inte vidare, hur kan jag göra det ännu bättre? Ni utmanar inte er själva och försöker skriva en ännu bättre funktion. Eller ha en ännu bättre algoritm som löser ett problem. Så ni kommer aldrig vidare egentligen, utan nu fixar vi det här och sen hastar vi vidare till någonting. Utan försök utmana er själva på något sätt och hitta en bättre lösning än den som ni har hittat på.
Ja, men det är jättesvårt. Jag vet ju inte när jag ska vara nöjd eller inte. Ja, ni ska aldrig vara nöjda. Utan det är bara koda på. Men mest nöjda ska ni hitta en lösning som fungerar i alla fall. Och när ni har tid över, ta er tid och fundera om ni kan skriva om den på något bättre sätt då. Och vad är bättre och vad är bra och vad är inte bra då? Ja, det måste ni diskutera med varandra. Och kanske med kursledningen också för den delen. Vad som är en bra lösning och inte en bra lösning. Jag har kommit lite frågor här varför man skriver funktionerna på det här viset som jag gör hittills med let get full name det här. Jag återkommer till det där för det ligger på någon bild lite längre fram här hur man kan bära sig åt på olika sätt att skapa funktioner i JavaScript. När man pratar om funktioner också då är det viktigt att vi pratar om variabler och parametrar och deras räckvidd. Egentligen så berörs inte det här så himla mycket, eller berör inte det här oss så himla mycket, men vi måste ha full förståelse för hur det här fungerar. Eftersom vi skriver i alla applikationer hittills små programsnuttar som jag har tagit och skrivit i den här kursen så har jag använt mig av lätt när jag deklarerat variabler. Jag pratade lite om det här inledningsvis i, tror jag, den första föreläsningen. Då jag pratade om att det fanns något som hette function scope och något som hette block scope. Och använder man lätt så är det block scope. Så inom det här blocket här så finns first name, last name respektive full name här. Där är de tre variablerna giltiga, va? Så när jag skriver och deklarerar en variabel inuti en funktion eller jag har den som en parameter som first name och last name är här. Full name som är markerat nu. De är lokala variabler i funktionen som heter get full name. Så jag kan inte utanför den här funktionen komma åt med andra ord first name, last name respektive full name som är markerat. De lever bara när funktionen getFullName exekveras. Sen så går de variablerna, parametrarna, upp i rök. FullName det är en lokal variabel. FirstName och LastName kallar man parametrar. Men de fungerar på samma sätt. De finns bara till så länge som vi är inuti getFullName och den koden exekveras. För att göra lite fult i det här exemplet då så har jag ju såklart lagt in en variabel som heter fullname här nere utanför funktionen då. Och det är en helt annan variabel än den som finns inuti funktionen som är lokalt deklarerat där. Vi skulle kunna säga någorlunda, i alla fall utan att ljuga för mycket här, att fullname är någonting som vi kallar då en global variabel. Det här är en viktig sak att förstå alltså. Skillnaden mellan de lokala variablerna och de variablerna, alltså variabler på något sätt och parametrar som vi har deklarerat inuti en funktion, att de lever och finns bara tillgängliga så länge som vi exekverar kod inuti getFullName. Så här kan jag inte skriva konsol log first name för nu är jag ju inte inuti funktionsdefinitionen av get full name.
har jag inte tillgång till den här variabeln. Och i det här fallet så hjälper oss WebStorm också med det här. Ni ser att det blir ett rött streck under first name här. Nu vill jag musmarkören ovanför det där, så kommer den ut och säger first name is not defined. Okej, den är inte definierad, den här variabeln. För det är den inte. Flyttar jag däremot upp den satsen in i funktionen här nu då, get full name. Okej, då har den ju tillgång till first name och här skulle vi kunna eka ut det värdet. Skriva ut det i konsolfönstret. Om jag nu glömmer bort att skriva dit let eller var innan en variabel deklareras, så ja, då blir det faktiskt globalt i det här fallet. Så det blir fullname global. Så fort som vi skapar en variabel så ska vi använda oss av let eller var. Eller kanske till och med const. Men det får vi väl återkomma till vad const är för någonting. Ja, då ska vi fortsätta prata lite mer om parametrar här. Eftersom JavaScript har en liten egenhet som, beroende på var ni kommer från något programspråk tidigare, om ni har något programspråk i ryggsäcken. På JavaScript är det nämligen oerhört generös när den tolkar argumenten som vi skickar in till en funktion. För vi kan i princip skicka in hur många argument som helst in till en funktion som förväntar sig inte alls så många. Då kan man fundera på vad händer då egentligen om man skickar in för många argument till en funktion eller om man skickar in för få argument till en funktion. Och det är som den här bilden behandlar. Som MathFloor till exempel, som jag använt mig av några exempel här tidigare. Där behöver jag inte bara skicka in ett enda värde av typen number, utan jag kan skicka in hur många som helst. Men den bryr sig bara om det första som jag skickar in. Så skriver jag MathFloor 3.14.9.36.17.3 så svarar den snällt och lydigt 3, som ju är värdet 3,14 av jag klipp bort decimaldelen, va? Så, och JavaScript tycker att det där är helt okej att göra på det viset. Jag tycker det är så roligt att skicka in fler argument än vad jag har användning av, så okej, fine, bra, men jag bryr mig bara om det första. Så vi kan alltså skicka in fler argument till funktioner än vad som det egentligen finns parametrar för det. Så det är ett sätt. Så jag menar, skickar vi in för många argument så ignoreras de som är överflödiga. Skickar vi in för få däremot, ja, det kan ju få rätt så förödande konsekvenser som jag försöker visa här i lilla exemplet som heter some free numbers. Så med andra ord så ska den här funktionen förväntas då att den ska summera tre stycken tal, tre stycken värden och typen number som vi skickar dit, och de ska då lagras i parametrarna op1, op2 respektive op3. Operand 1, operand 2, operand 3. Och sen så ska vi summera dem helt enkelt. Så op 1 plus op 2 plus op 3, det ska ju bli liksom summan av de här tre. Och sen så returnerar vi då resultatet härifrån. Och vad händer här nu då när man tar anropar den här funktionen och bara skickar med två tal då? 23 och 4. Ja, så som funktionen är skriven så vill den ha tre tal. Tre värden av typen number. Och skickar jag bara dit två, vad händer då egentligen? Ja, 23an här, det värdet kopieras till parametern op1, va? 4an kopieras till parametern op2. Oj, op2. Varför får op3 för något värde då? Ja, jag skickar inte med något värde här i anropet här, så därför så är det odefinierat vad op3 får för något värde. Den har alltså värdet undefined. Okej, okay. Så op1 har värdet 23, op2 har värdet 4 och op3 har värdet undefined. Om man nu anropar den här funktionen då på det här viset genom att skriva dess namn, some free numbers, och sen inom parentes skickar vi med de argumenten vi vill skicka med.
Så då tar vi väl 23 plus 4 som blir 27 plus undefined. Eftersom OP3 har varit undefined så 27 plus undefined. Det blir ju inget värde, va? Det blir inget tal. Not a number. Så resultatet av den här operationen blir not a number. Och det som skrivs ut där konsolloggen blir just not a number, none. Så man måste passa sig alltså när man håller på i JavaScript med just det här med att anropa funktioner. Man måste faktiskt läsa på ordentligt på de olika funktionerna och se vad de förväntar sig egentligen. För gör man ett misstag här, ja, då får jag inget fel när jag exekverar programmet. Alltså det är ingen som kommer ut och talar om för mig, ah, du har glömt att skicka med ett tredje argument vid anropet av some free numbers, utan det som inträffar är något man kallar då ett logiskt fel i programmet. Det kraschar inte, men vi får ett oväntat resultat på något sätt. Va? Och de där felen, de logiska felen, de är jättesvåra att hitta. Syntaxfel och sådana grejer, om jag inte skriver dit lätt L-E-T utan skriver dit Ä, L-E-T till exempel, det, liksom, det köper inte JavaScript, då kommer den ut och gnäller på det. Men jag menar, om den här funktionen returnerar not a number istället för summan av tre tal, alltså det bryr sig inte JavaScript om. Så det är jättelätt hänt att skicka med för många eller för få argument i samband med att anropa funktioner. Så det gäller att hålla tungan i rätt mun där och läsa på hur de här funktionerna verkligen fungerar. Ta hjälp av utvecklingsmiljön man sitter i, för där hjälper ju faktiskt till och tipsar om vad den förväntar sig i form av argument som skickas in till funktioner. Funktioner är värden, precis som värdet 42 till exempel, eller strängen hej hopp, eller vad det nu är för några värden som jag har pratat om tidigare här när jag har gjort exempel på det. Men funktioner kan också vara värden. Och funktionens värden kan ändras. Funktioner kan vi skicka som argument in till andra funktioner. Har vi ett litet exempel här. Ska ta och gå igenom det nu när jag formaterat om det här ifrån, när jag kopierat det från presentationen. Börja med att skapa en variabel som är boolsk, den har alltså ett värde true. Så do not lie. Sätter vi till true, för man ska väl inte ljuga, va? Sen så skapar vi en funktion som heter då i det här fallet confess. Och den här har ett argument då, some function. Och namnet har jag valt bara för att den ska, verkligen, ni ska förstå att den här parametern kommer att referera till en funktion. Och sen så anropas då den här funktionen, vilken det nu än må vara, some function. Och sen så ekas resultatet ifrån funktionsanropet ut i konsolfönstret där, med hjälp av konsollogg. Det är det som händer i confess, ingenting annat. Och sen så ska vi ju tala sanningen här. Och det enda som den här funktionen gör är att returnera strängen Mats är bäst. Va? Jag kommenterar bort de här satserna, så ska vi bara köra det som inte är bortkommenterat här nu. För då borde det ju bli som så att jag tar anropa. Det enda som jag gör här uppe på rad 7, skapar en variabel. Sen så definierar vi två stycken funktioner.
en som heter Confess och en som heter Tell Truth. Sen därefter så på rad 17 så anropas Confess. Och som ett argument till Confess så skriver jag dit Tell Truth. Och blir uppmärksam här på att jag inte har några parenteser efter Tell Truth. Eller Tell the Truth. Utan här är det bara namnet på funktionen. Namnet på funktionen, okej, då har vi ett annat some function här nu då, kommer att referera till vad för någonting då? Jo, samma sak som tell truth refererar till, det vill säga den här funktionen. Så när some function anropas här på rad 10, då är det alltså den här funktionen som kommer att exekveras. Och det den gör här nu, den returnerar att Mats är bäst och okej, Mats är bäst är det som skickas till konsollogg på rad 10 där, va? Och det kommer att komma ut Mats är bäst i konsolfönstret. Okej, vi kan alltså skicka in en funktion som ett värde till en annan funktion. High order function eller vad det nu står i kurslitteraturen angående det där. Men vi ska ju inte ljuga. Om vi inte ska ljuga då, va? Och det ska vi ju inte göra. Då kan vi ju skapa en ny funktion här då. Där Mats är inte bättre än John, så följaktligen så är ju inte Mats bäst, va? Det är möjligtvis att John är det. Så kan jag ge den här variabeln tell the truth ett helt nytt värde. Så jag kan alltså skapa en funktion. Och sen så kan jag den där funktionen som jag hade där som tell truth refererade till från första början. Den här funktionen. Här uppe som returnerar Mats bäst. Det är ju inget bra, va? Jag vill nog skapa en ny funktion som ska exekveras när tell the truth anropas. Och det är just det som händer här. Så ska vi inte ljuga då? Okej, då definierar vi om då. Tell the truth så att den returnerar någonting helt annat. Så, nämligen Mats är inte bättre än John. Sen när man anropar och confess igen. Precis på samma sätt som vi gjorde här på rad 17. Om vi gör samma sak på rad 25. Efter att vi har definierat om funktionen. Så kommer den att skriva ut. Mats är inte bättre än John. Först så har vi ett läge då tell the truth har ett värde. Mats är bäst. Sen så har vi lite längre ner i programkoden att tell the truth har ett annat värde. Precis som vi kan ha med vilken variabel som helst. Jag menar, det är ju ingenting som hindrar att vi... Ingen bra tal. 5 är mycket bättre. Det är ingenting som hindrar att vi gör sådär i våra applikationer. Det är inga konstigt, eller? Exakt samma sak har vi gjort här nere. Istället för att vi tilldelar den ett heltal av värdet 42 så ger vi den värdet av en funktion. Och lite senare så kan vi ju ge det där tell the truth värdet av en helt annan funktion. Det är fullt möjligt att göra detta. Ja. Nu är jag lite osäker för att uppfatta det. Kan man ge tell the truth ett värde som 42 och sen ge den ett värde om en funktion? Nej, jag menar om do not lie, vi skrev att det var true där, om man skriver att det är false. Okej. Okay. Vad händer när jag gör så? Är det det som är frågan? Då talar vi sanning dubbelt upp. Då definierar vi inte om tell the truth så att John kanske minsann är bättre. Är det här bra eller är det dåligt då? Kan det här missbrukas? Att man kan göra på sådana här sätt? Ja, det kanske man kan göra, men... Det här har jag inte provat innan, så det här blir ju spännande. Vi ska ju inte ljuga var och var. Mm.
Provar vi med konst där då. Har jag faktiskt skyddat mig lite här mot mig själv här nu då. Eller mot den som, ja. Nu står det inte lätt eller var längre va. Utan jag har använt mig av ett nytt reserverat ord som finns nog från och med ES6. Nämligen konst, att man kan skapa en konstant. Variabel, det hör ni ju liksom vad syftet med den är. Variabel, okej, värdet kan variera. En konstant, ja det värdet, ger vi ett värde en gång för alla och sen kan det ändras. Och det är det som den kommer ut och gnäller om här. Eftersom jag har satt här att tell the truth ska vara konstant så kan jag inte ge den ett nytt värde. Vad än det värdet måste vara. Utan då är det den här funktionen som returnerar Mats är bäst. Nu kan inte ges ett annat värde. Så när jag kör den här koden så upptäcker jag att aha, jag försöker ändra på det här värdet lite längre ner. Här nere va. Och det kan jag inte göra eftersom den är konstant deklarerad. Men det är en helt annan historia. De flesta exemplen som ni kommer att läsa. Där kommer det stå att antingen är funktionerna var. Eller så är de deklarerade med lätt. Men det kanske kan förekomma konst också i vissa sammanhang, vem vet. Inte jag i alla fall, för det är så pass nytt det här reserverade ordet så har vi inte dykt upp så mycket exempel med. Och communityn vet väl kanske inte riktigt hur ska vi utnyttja det bästa sätt egentligen. Vi får väl se var det hamnar så småningom. Frågan, så jag har fått en fråga här, kanske ska jag ta och besvara. Är det ordningen i koden som avgör i vilken ordning varje värde ges till en variabel eller behöver det anges på något sätt? Nej, det är ordningen som saker och ting görs. Så jag menar, det är den här ordningen som allting deklareras i, definieras i den ordning som koden exekveras. Det är det som bestämmer vad de olika variablerna, värden, blir. Closure finns det någonting som heter. Och det här är en av de sakerna som upplevs som svårt att förstå i JavaScript. Och är det svårt då? Ja, det tycker jag nog. Liksom. Det är svårt att se någon tillämpning i det. Det här är väl en av de sakerna som jag hade svårast med när jag började med JavaScript. Faktiskt att försöka förstå det och liksom hitta någon. När ska jag använda det och så vidare. Det här kommer ni att ramla in på i många andra sammanhang. Men jag vill i alla fall bara nämna begreppet. Ni kommer väl att finna med en naturlig tillämpning för det här kanske i kurser som ni kommer att läsa. Men vill ni använda den här kursen när ni gör olika typer av lösningar så okej, fine, bra, så då kan ni väl göra det då. En closure, vad är det för någonting egentligen? Alltså, ja, den enklaste förklaring som jag har hittat på det där egentligen som inte sprider ut över flera A4-sidor. Det är den där, nämligen en funktion som returnerar, fast saknas det som en sån där. En funktion som returnerar en nästlad funktion. Och vad är det för någonting som den här funktionen här gör för någonting som heter greet? Jo, den returnerar en annan funktion. Det är det som den gör. Och sen så har den ju då full tillgång till de variablerna och parametrarna eventuellt som finns där som är en del av den omslutande funktionen. Så i det här fallet så kan jag inuti den här funktionen som är anonym här nu, det står bara return function, kan jag använda local greeting, det vill säga den lokala variablen här. Går jättebra att använda sig av här. Och det här är en grej som man kan utnyttja sig av i olika sammanhang och det är det här som kallas closure. Så vi tar väl den där för det blir nästan lite enklare kanske att se det i WebStorm.
Vi har en funktion här, då, greet, och sen så har vi en lokal variabel greeting, eller local greeting här. Och säger vi då webstorm, var någonstans är det kan komma åt den här variabeln? Jo, jättebra att komma åt den på rad 11. Alltså i den funktionen vi returnerar ifrån den här funktionen som heter greet. Det som jag gör här nu då, det är väl att jag skapar två stycken variabler som kommer att referera till den här funktionen. Det är den returnerar. Och den ena heter good morning och den andra heter good evening. Sen så skickar jag med då till greet och good morning, eller god morgon och respektive god kväll. Och det innebär ju här att med att jag skickar med det till greet här nu då, så är det ju så att det är alltså det här värdet som kopieras över hit. Och som tas hand om och sparas undan i local greeting. Sen så skapar vi en helt ny variabel. Och då skickar vi med god kväll. Och god kväll överförs till greeting. Och sen från greeting så överförs det till local greeting. Den skriver inte över utan det här är en helt ny variabel. Så om man nu anropar då good morning Ellen. Så kommer den här att skriva ut god morgon Ellen. Och anropar jag good evening Nisse. Och skriver ut god kväll Nisse. Och tar vi då good morning Mats, då skriver ut god morgon Mats. Så den kommer alltså ihåg så att säga vad den lokala variabeln local greeting har för något värde. Det vill säga om det är god morgon eller god kväll. Och det här är ett exempel på en closure. Och det här kommer och som sagt, ni har springa på i många olika sammanhang framöver. Dock inte så mycket kanske inom den här kursen, men i andra kurser som ni läser där ni använder av JavaScript kommer det till användning. Och så kan man ju skapa funktioner på olika sätt då. Och då kan vi ju använda oss av det sättet som jag har gjort genom hela föreläsningen hittills, nämligen funktionsuttryck. Och så kan man använda sig av ett annat sätt också då, va? Nämligen funktionsdeklaration också. Men om vi går tillbaka till funktionsuttryck här, vad är det för skillnad då på funktionsuttryck och en funktionsdeklaration? Ja, funktionsuttrycket är ju så då att den här funktionen som vi skapar med hjälp av den här satsen, ett anonymt funktionsuttryck som man kallar det här. Det är inte från de här raderna så att säga gås igenom av interpretatorn egentligen som funktionen blir deklarerad. Alltså när de exekveras de här satserna. Så då har vi först greet här, sen så har vi en till funktion och efter att de har blivit deklarerade så går det jättebra att anropa de här. Så då kan jag anropa greet och another greet. Men jag kan inte innan de är deklarerade kan jag inte anropa dem. När jag provkörde det här i WebStorm här nu och med Node 6.5 så fick jag ut felmeddelandet reference error greet is not defined respektive ja, det är inte så bra med cut and paste så det borde stå another greet där is not defined. En funktion måste vara deklarerad, definierad innan vi anropar den. Och när det gäller funktionsuttryck så kan vi inte anropa en funktion innan den är skapad, va? Det är lite annorlunda med funktionsdeklarationen. Och det här påminner ganska mycket om hur man gör saker och ting i flertalet andra programspråk när man skriver, när man skapar funktioner. Då skriver man ordet function och sen namnet på funktionen och sen så har vi de här parenteserna som innehåller eventuella parametrar. Inga i det här fallet. Men här går det jättebra att anropa say hello som funktionen heter innan så att säga den har blivit deklarerad. Skenbart, men den har blivit deklarerad faktiskt, eller definierad. För den här
skapas och initieras så att säga, precis innan funktionen, den omslutande funktionen, exekveras. Så då, därför är det helt okej att anropa den, precis som jag gör här. Med ett say hello innan den så att säga har blivit skapad, va? Och det är de här två olika sätten i princip som vi använder oss av när vi skapar funktioner. Vilken ska man använda när då? Ja, det beror ju på situationen som sådan och hur ni väljer att göra det. Jag har inga större synpunkter på om det inte nu finns angivet i examinationsuppgifter eller liknande. Men det är de här två olika sätten som man har att jobba med i alla fall. Så, det var den sista bilden det. Jag ser om det var någon fråga. I Clojure, hur fungerade det när du tog namnet med return function name? Den förstod jag inte riktigt, måste jag säga. Den svarar jag på en bättre dag än idag. Okej. En kvart kvar, vad ska vi hitta på då? Vi ska rita lite på tavlan för en gångs skull. Jag tänkte att vi skulle ta och skriva en funktion som ska göra någonting åt oss. Vi ska lösa ett problem här. Nu glömde jag mina föreläsningsanteckningar, så nu får vi hoppas att jag kommer ihåg det här någorlunda i huvudet i alla fall. Det är ungefär samma exempel som jag körde förra året. Vi ska ha en sträng A, B, C, D, E. Och sen så är tanken här nu då att vi ska ta och skriva en funktion som ger oss tillbaka det mittersta tecknet. Som är, jag hörde inte riktigt. C. Så det där ska ge oss tillbaka. Vi ska alltså skriva en funktion där vi skickar in av strängen A, B, C, D, E och vi får tillbaka ett C. Okej? Då måste vi veta en massa saker, va? Men vi ska ta och göra det här lite svårare också. Vi ska dessutom kunna skriva in strängen A, B, C, D, E, F. Och den ska ge tillbaka det mittersta tecknet. Som är vad då? Eller de mittersta tecknen. Som är? CD. Så om vi nu skickar in ABCDE så ska vi få tillbaka ett C och kommer in ABCDEF så ska vi få ut CD och skickar jag in någon annan sträng ska vi de mittersta tecknet eller de mittersta tecknen få tillbaka, va? Det är väl bara att skriva på då och sätta sig vid tangentbordet och lösa det här problemet. Not. Vi måste lösa det med papper och whiteboardstavla först, eller penna och whiteboardtavla först, eller papper och penna. Och vi ska ju inte försöka greppa för mycket åt gången, så därför så ska vi väl göra som så att kunde man ge sig på båda suddarna bakom. Vi struntar i det här problemet så länge, utan vi fokuserar på det här problemet. Strängen A, B, C, D, E. Och så ska vi få tillbaka ett C. Då tar vi det absolut svåraste först. Vad ska funktionen heta?
Ja, men alltså, ni skrattar en del lite redan och sitter och småler. Det här är en av de svåraste sakerna när man sitter och programmerar. Och hittar på namn på identifierare, namn på variabler, namn på konstanter, namn på funktioner och klasser eller vad det nu är för någonting. Va? Det är skitsvårt. Och det näst svåraste är att skriva schyssta kommentarer. Resten är en barnlek. Jättebra namn, va? Getmiddel får de väl heta. Vadå? Vi kan ta Getmiddel String kanske till och med. Då blir det ännu bättre. Och sen så tar vi då function. Och sen så ska vi ha någon text. Och sen så var det någon klammerparentes. Och sen så ska vi då anropa den där också. Let middle string är lika med get middle string. Och här kan vi då skicka in en textsträng. A, B, C, D, E. Var det va? Och sen så ska vi då ta och skriva ut den där mittersta strängen. Om det innehåller ett tecken eller om det innehåller flera tecken, alltså typ 2. Det bryr vi oss inte om. Sådär, då har vi en bra stomme till det här egentligen, va? Sen är ju bara frågan återigen, vad ska vi göra nu då? Ska vi fortsätta chansa? Skriva lite kod och hoppas på det bästa, eller ska vi fundera på det egentligen? Jag ska snart släcka tavelbelysningar så ni kan se vad jag har skrivit här, ni som sitter här på campus. Men det är ju lite saker som vi måste ta reda på för att vi ska kunna göra lösa det här problemet. Jag menar, nu hade vi strängen A, B, C, D, E här, och när jag frågar den mittersta tecknet, vilket är det? Ja, fan, det är ju C. Ja. Det var ju lätt, eller hur? Hur barn är åt för att göra det där då? Ja. Hur lång skriver jag bara? Så det var väl den första prylen som, hur lång är strängen då? Det var ju rätt så lätt där. Det är ju lätt att se då att det är 5 då. Sen ska vi då ta reda på mitten då. Hur gör vi det då? Det där blir ju 5 i alla fall, va? Den är ju 5 lång, va? Mitten då? Hur får vi reda på den? Ja. Det är väl 5 dividerat med 2, va? Som blir 2,5. Okej. Var hittar vi det 2,5:e tecknet i strängen? Så det blir inte så bra då där. Vi vill ju fimpa decimalerna. Så om vi fimpar decimalerna så blir det där lika med 2, va? Då har vi alltså tecknet som finns, ja, det andra tecknet på något sätt. Vilket är det andra tecknet? B. Förlåt? B. Fel. Det är inte B som är det andra tecknet. Inte när vi lever i programmeringsvärlden. Välkommen till den. Vi börjar inte att räkna saker och ting med 1, utan vi börjar med 0. Nollbaserat index. Så A ligger på index 0, B ligger på index 1 och C ligger på index 2 och D på 3 och E på 4. Och vilken tur att det finns en viss korrelation mellan den där tvåan. Den tvåan som refererar till det där C-et och det vi vill ha ut, nämligen ett C, va? Nu är det bara frågan om hur får jag ut ett tecken ifrån en sträng då? Ja, då är det schysst ifall man vet att det finns en funktion som heter, eller carrow heter den, va? Carrot heter den. Vi kan få ut ett tecken ifrån som finns någonstans i en sträng, och den där positionen som vi vill hämta ut tecknet ifrån, det anger vi i form av ett nollbaserat index. Det här som jag har gjort här nu då. Jag har ritat upp det här på något sätt, va?
och resonerat med tanken, i vilken ordning måste jag göra de olika sakerna? Ungefär vilka funktioner är det, de inbyggda funktionerna är det som jag behöver använda mig av för att kunna lösa problemet? Det är ju jättebra för man sitter och gör med papper och penna. Jag ska inte sitta vid tangentbordet och försöka lösa det här. För då måste du nämligen göra två saker på samma gång. Tjejer, ni klarar det här. Men killar, ni ligger jävligt skrykligt till. För ni kan bara göra en sak åt gången. Och då kommer ni aldrig lära er JavaScript. För det första som ni måste göra det är att lösa problemet. Och vill man soppa till problemlösningen rejält, då blandar vi in ett tangentbord. Utan vi ska lösa det med papper och penna först. Och ha det klart för oss vilken strategi jag ska använda mig av. Alltså, hur ska jag lösa problemet egentligen? För jag menar, okej, det här är väl en liten slarvig punktlista vad det är för någonting man behöver göra. Punkt 1, 2 och 3. Men det är väldigt mycket enklare att översätta den här listan punkt 1, 2 och 3 här med hur lång mitten och sen vill jag ha ut en bokstav mitt i strängen, va? Det är väldigt mycket lättare att översätta den här punktlistan till JavaScript när jag väl har den nedtecknad, va? När jag sitter och programmerar och börjar med nya projekt, då brukar jag gå och hämta en bibba med A3-papper. Och så lägger jag dem jämte tangentbordet. Sen sitter jag på det där, sitter jag och ritar alla lösningar på det där på det ena sättet. Blandar text med figurer och pilar som går fram och tillbaka och fan hans moster. Och sen när jag väl har listat ut hur problemet ska lösas, då sitter jag och översätter det där till det programspråket som jag sitter i. Sen knäller jag ihop det där pappret och slänger det bakom ryggen. Och så tar vi nästa problem. Nytt papper. Ny lösning. Okej? Okay. Inte ett och samma tangentbord hela tiden och försöka lösa saker och ting, för då kommer ni aldrig vidare. Utan fundera ut lösningen vid sidan om på något sätt och sen är det bara att översätta till JavaScript. Va? Men då behöver du bara fokusera på en sak åt gången egentligen. Först lösa problemet, sen instruera datorn så att den exekverar JavaScriptet så att problemet löses på det sättet som vi vill att det ska lösas. Va? Så, men nu har vi i alla fall skapat förutsättningarna här, och den här punktlistan, det är det som ska in då i funktionen som heter getMiddleString. Okej? Okay? Och det första vi skulle ta och göra här nu då, det var att ta reda på hur långt någonting var, va? Hur lång? Mitten. Tecken i strängen. Bara skriver jag så här. Och det här sättet att skriva lite semikod eller vad jag ska kalla det för. Liksom skriva lite kommentar. Hur långt. Det kan vara en bra strategi det också. När vi ska ta lösa problemet. Egentligen, för då har ni ju löst problemet här. Även om du bara har skrivit med kommentarer så har ni sekvensen med de olika sakerna som er funktion ska göra. Så hur lång är någonting då? Ja. Då måste man ju veta att det finns en egenskap som heter length, va? Så då får jag reda på hur lång en sträng är. Och sen så var det där med mitten också då. Middle index får det väl bli då på den. Och det var ju längden genom 2, va? Och det där blev ju 2,5. Vilken tur att vi har floor då. Som nämligen klipper decimalerna. Så 2,5 blir ju 2. Eller 2,9999999 blir ju 2. När vi kör math floor. Och sen tecken i strängen då. Ja, let result lika med text var det, va, som innehåller den strängen. Och sen så hade vi bokstaven som finns, eller tecknet som finns vid middle index. Och sen så har vi ett resultat. Sverige har ett resultat, ja. Som vi ska ta och returnera härifrån, och vi ska ta hand om det här returvärdet i middle string där på rad 18, och sen ska vi presentera det sen på rad 20. Sen är det massa fel här då enligt JSCS.
allt retur och sen fix current file with JSCS, så tar den och fixar till alla JSCS-fel. Så. Där. Det var ju den ordningen, det var ju punktlistan, va? Och det kommer ut ett C. Resultatet här nu då, det är ju, alltså, jag ska ju inte skriva en metod som heter getMiddleStringReturnC. Det är fusk, va? Utan, okej, det här löser ju problemet. Är vi nöjda då, ja? Nej, det är vi inte. Vi är inte alls nöjda med det här. Vi kan ju faktiskt strukturera om den här, förenkla den lite. Egentligen kanske vi kan säga att den gör. Length, det är onödigt. Den kan vi ju ta och använda oss av direkt här. I uttrycket där så kan jag ju slippa en variabel, det är ju jättekul. Och result, vi gör ju ingenting annat än här än ta hand om värdet och returnera det, så det känns ju fånigt. Så vi kan ju returnera det värdet med en gång. Så. Just det, ska vara ett semikolon där också, va? Då har vi förenklat det här lite grann, så nu kan jag skicka in då A, B, C, D, E. Och vi får ut ett C. Precis som det ska komma ut då. Men det var ju inte, vi skulle inte bara kunna skicka dit en sträng A, B, C, D, E, utan skulle kunna skriva dit eller skicka in A, B, C, D, E, F också och få ut inte ett C utan ett CD då. Så vad händer om jag skickar in ett tecken till här nu då? Ja, då gillar han ju inte det här, för jag glömmer alltid bort det när jag cut and paste att variablen middle string, den har redan deklarerat, så jag kan inte deklarera den en gång till. Bort med lätt. Och då kommer det ut C och sen så kommer det ut D. Problemet är inte löst, vi är bara halvfärdiga. För jag menar, har jag strängen A, B, C, D, E och skickar in den, så ska den returnera den mittersta. Och det är ju C, va? Har jag strängen A, B, C, D, E, F, så är det ju de där två tecknen som ska returneras. Hur ska jag kunna avgöra det här nu då? Om det är ett eller två tecken som den här funktionen ska returnera. Ja, det beror på hur många tecken som finns i strängen, va? I det ena fallet så är det 5 och i det andra fallet så är det 6. Så om jag skriver funktionen och undersöker om strängen har längden 5, så ska den bete sig på ett sätt, och har den längden 6 så ska den bete sig på ett annat sätt. Ja? Okej? Okay. Det är ju ingen bra generell lösning för... Nu har vi en sträng som innehåller 3 tecken och en sträng som innehåller 4 tecken. Och nu förändras det vilka det är som den ska returnera. Va? Nu är det B respektive BC som ska returneras, va? Eller hur? Så vi måste hitta på en generellare lösning. Om strängens längd är jämn eller udda, talar om för oss om vi ska returnera 1 eller 2 tecken korrekt. Och då måste vi ta reda på om den innehåller ett jämnt antal tecken eller ett udda antal tecken. Så, om udda ett tecken, annars två tecken. Eller hur? Återigen så kan det vara rätt så bra att skriva ner det här på någon form av halvkodaktig svenska eller vilket språk man nu föredrar att skriva sådana här saker i. Det hjälper er gärna rätt så mycket här i början. Istället för att man ska börja fundera på
Jag ska ta reda på det här om jag just det. Ja, men det är ju en if-sats. Okej, hur fasen skriver jag en if-sats då? Ja, just det, det var med parentes där och sen så. Hur tar jag reda på om det där med udda då? Vilken operator var det? Så blädde. Googla och sen så har det gått en halvtimme så har man glömt bort lösningen. Vilket problem det är man ska lösa, va? Då är det bättre att skriva ner det här på det här viset, för då blir det enklare för att komma fortare fram helt enkelt och behålla fokus. Så då kan vi börja med att översätta det här, va? Om det är ord, alltså, om det ska ju vara en if-sats av något slag i alla fall. Och sen så står det ju annars där, så det måste ju bli en else. Det är ju inte en giltig JavaScript-kod som jag har skrivit här. Alltså, men okej, okay, jag skriver det jag kan, för det här kan jag i huvudet exakt hur man bär sig åt då. Jag skriver en if-else-sats, för det ska se ut på det här viset. Det jag måste fundera mer över här nu då, nästa steg, det är väl kanske okej, på rad 16 där, villkorsuttrycket, det som ska stå inom parenteserna där, hur ska jag utforma det då? Ja, jag kan ju undersöka till exempel om 6 är ett udda tal. Eller om det är ett jämnt tal, va? Eller om man skickar in A, B, C, D, E, så är det ju 5 tecken. Så om 5 rest 2 är lika med 1. Alltså den där restoperatorn, när jag tar rest 2, då blir ju alltid resultatet det där 1 eller 0. Är det ett udda tal som jag skickar in hit, då blir ju resten 1. Är det ett jämnt antal tecken i strängen jag skickar hit, så kommer resten att bli 0. Så det räcker med att jag jämför med 1 och 0. Så är det ett udda antal tecken, då är resten 1. Och aj då. Nu måste jag deklarera result här. Och sen så ska vi ta och returnera det värde som result har, va? Så. Jättebra. Har vi fixat den grejen, kan vi checka av. Den grejen kan vi checka av. Den grejen kan vi checka av, va? Eller hur? Det är det som jag har skrivit kod för än så länge. Och det som återstår, det är när det är 2 tecken och då ska det stå någonting i den här stilen. Sen kan man börja fundera på vad är det ska stå då. Ja, skickar vi in A, B, C, D, E, F in hit. Så är ju längden på den här, det är ju 6, va? Vad är 6 dividerat med 2 då? Hälften så roligt, höll jag på att säga då, men 3. Och 3, vad hamnar vi då? Jo, 0, 1, 2, 3, va? Då hamnar vi på D. Där har vi alltså tecknet som finns på den tredje positionen i strängen. Nollbaserat index. 0, 1, 2, 3. Och vill jag ha ut de mittersta tecknen här nu då, då måste jag ta 3 minus 1, för då får jag tag i C också, va? Och då kan jag slå ihop C och D och så får jag fram den här strängen, va? Så okej, okay, då gör vi väl det. Vi tar väl och backar ett steg i strängen. Och sen så ska vi inte backa, utan då får vi tag i D, va? Och vi får tag i C. Så nu har vi en lite mer allmän och generell funktion här. Vi ska väl inte, det ska ju inte stå 5 där dock. Det blir ju inte så jäkla bra. Jo, det blir jättebra när vi ska testa med de testfallen som vi har här nu då, för det kommer att fungera. Men det är ju bättre om det står längden på strängen här som var
parameterns namn som var text, och sen så skulle vi ta reda på längden där. Då blir det lite mer allmänt och generellt. C och CD trillar ut. Ja, problemet löst. Ska vi vara nöjda? Man kan ju alltid förändra saker och ting. Det är inte så elegant det här. Det är mycket roligare liksom att visa att man kan, att det finns någonting som heter substring till exempel. Där vi tar peka ut var någonstans i strängen ska vi börja, och sen vill jag ha två tecken därifrån. Det ska väl också ge resultatet CD. Och sen kan man ju hålla på, om man inte har något liv förutom en programmeringskurs, och gräva sig ner det här och fundera på hur kan jag utforma den här fantastiska funktionen på det mest optimala, ultimata sättet. Det ska vi inte göra nu, för vi har ju ett liv och klockan är 7 minuter över, så en minut bättre än förra veckan. Grattis Mats! Finns det några avslutande ord man kan säga angående detta? Läs på om funktioner. Svara på det andra viktiga uppropet, va? Så syns vi nästa vecka, om vi inte syns och hörs på Slack eller någon annan kanal nära dig. Tack för idag!